Nu guys, var det riktigt länge sedan. Det var Simon's Candy Kitchen. Nu är vi tillbaks i Simon's Candy Kitchen. La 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 la. Hur känner ni guys? Det känns riktigt bra här. Vara tillbaks i Simon's Candy Kitchen. Yes, och vad tänker ni att jag ska göra idag? Jo, godisboj, vad tänker ni då? Jo, alltså helt vanlig boj med mjölk. Och så tar man lite godis i. Och så ska vi ha lite här aprikosmarmelad. Gott, för de var billigare än apelsinmarmeladen. Nu tar vi det här först. Jag har inte ätit sånt här på jättelänge. Nu ska vi se. 14.18.2022. Ja, då kör vi. Sen har jag fått ett glas av Johan och Moste. Det var deras glas, men jag har fått det. Ja, då kör vi. Lite mjölk i Coca-Cola-glaset. Man ska egentligen ha. Vi kan göra Coca-Cola-godis någon dag. Yes. Och godisnocko kan vi göra någon annan gång. Yes. Jag har så många. Jag har inte så många idéer kvar på det här med Simon's Candy Kitchen med. Det börjar ta slut. Ja, då kör vi. Godis. Vad jag har gjort godismjölkavsnitt tidigare, tror jag. Ja. Sen tar man lite O'boy. Nu ska vi se så att inte pulvret åker åt alla håll och kanter från O'boyen. Här har vi O'boyen. Ja. Kom till om ni gillar O'boy. Jag gillar O'boy. Det är gott. Nu ska vi se så att det åker ut på hela. Ja, det var inget. Så jag sitter bort en sömn. Nej, skoja bara. Det är fan en video. Det är fan. O'boy har vi. Uff, jag får tåga bort. Jag har ingen bringa till O'boyen heller. Det är det. Det är lite svårare då. Ja. Skulle vi ha en bring. Alltså något som man lägger O'boyen i. Ska vi se. Så. Oh, nu kör vi. Nu ska vi se. Jag får dra runt. Yes. Jag lägger skeden där. Ja. Så kan man göra. Ja. Yes. Nu glömde jag nästan bort att jag spelade in, men så snart glömmer man inte bort. Nej. Nu är det bara ju vasken bara för jag. Ja. Nu tar vi lite då. Lite. Vad heter det? Sylt. Nej, marmelad. Vad tänkte jag på? Mm, trevligt. Ja. Om ni undrar vad Simon's Candy Kitchen har tagit mig, det är för att jag inte har haft lust. Inte haft många idéer. Kan vi säga. Ja, nu kör vi. Ni med det här? Oj, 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 oj. Jag vet inte varför jag håller på med det, alltså. Shit. Och det är det som tar vi. Yes, yes. Nu tar vi några godis och står ner. Det har skvätten till. Jaja. Whatever. Whatever. Tar vi in till sån här godis. Nu kör vi. Oj. Nu kör vi. Nu kör vi flesta smaktest. Smaktest menar jag. Just jag måste visa. Ja. Nu kör vi. Så ser det ut. Nu kör vi. Skål. Känner inte så mycket sylten. Eller marmeladen. Nej. Det ligger på botten. Åh, herregud. Ja, men då får jag tacka för er som har tittat på detta stökiga avsnittet av Simon's Candy Kitchen. Så jag gilla och kommentera, prenumerera, sätt ring klockan och dela så missar ni alla nästa video. Tänk på att det kostar pengar att hålla på. Man ska göra såna här grejsimojis som jag har gjort. Och allt. Så säger jag gilla och kommentera, prenumerera, sätt ring klockan och dela så missar ni alla nästa video. Vi ses i nästa klipp. Ciao!